Fråga två då. Hur kan de här oklarheterna leda till att diskriminering av en huvudman inte uppmärksammas? I vår rådgivning så märker vi att det finns några områden som sticker ut extra mycket när folk vänder sig till oss och är ibland väldigt upprörda. Socialtjänst, Försäkringskassan, psykiatrin. Sen har vi en del i arbetslivet, en del vad rör utbildningar exempelvis. Men det finns ett genomgående problem, upplever många av dem vi har kontakt med. Att de här kolosserna, de här giganterna, om vi tar exempelvis Trion, Försäkringskassan, Socialtjänst, Arbetsförmedling. Att det är mer eller mindre vattentäta skott ibland. Man måste informera alla om allting på rätt sätt, med rätt koder, inom rätt handläggningsperiod och så vidare. Och ibland blir det nästan fars av det. Ifall den gode mannen som ska bevaka rätt då inte är exempelvis helt klar över sitt uppdrag eller inte får det stöd det behöver i att vara till hjälp, då kan ganska många dominobrickor börja falla. Jag vill knyta det till ett sådant här vardagligt problem som kan leda till väldigt stor, enormt stor diskriminering. Och jag håller med om att i de allra flesta fall fungerar god männen väldigt väl om man är mycket nöjd med sin god man. Men det är om man har en tid hos Försäkringskassan, socialtjänst, arbetsförmedling och så vidare. Och så är den kanske 8:30 på morgonen och sådär. Och så har patienten välja problem. Det kan vara väldigt tung medicinering. Det kan vara svårt att hålla rätt på tid och så vidare. Så kommer han inte på det besöket. Nej, men han var inte intresserad av vår hjälp. Hon var inte intresserad av vår hjälp. Det är resonemanget många gånger. Man kollar inte upp. Man kanske inte lyssnar in när passar det för den här personen att komma på besök. Kanske är det på sen eftermiddag istället. Man har en problematik att man vaknar till liv i tiden på förmiddagen. Och så har man en tid 9:00. Och den kunskapen besitter inte alla som skulle behöva information och kunskap om detta. Och det leder till diskriminering att du inte får någon åtgärd alls. Kan vara så. Jag tänker, Johanna var inne på det. Alltså, jag tänker på de tillfällena då det inte finns någon god man. När inte någon god man har utsetts eller när behoven av god man inte har uppmärksammats. Och du nämnde ju det att bemötandet blir ju kanske mycket bättre när man har sin god man med sig till exempel vid olika besök och sådär. Och det är ju inte acceptabelt att det ska vara det, på det sättet. Men samtidigt så förbättrar ju det också förutsättningar om man nu får en god man eller en förvaltare. Men det leder ju också till diskriminering om när det är oklara gränsdragningar och det inte finns någon som har en helhetssyn på saker och ting. För att då kanske man inte uppmärksammar lite som Jimmy sa att det finns kognitiva funktionsnedsättningar som gör att personen i fråga inte klarar av att passa tider. Och att man tolkar det som att han eller hon är inte intresserad av att komma hit, kommer för sent och så vidare. Och det leder ju till diskriminering. Det handlar ju om förtroende. Och jobbar man med förtroende så måste man också orka med att vara oerhört självkritisk. Man måste vara kritisk mot sig själv, man måste vara kritisk mot andra parter. Och i det här fallet så måste man ju titta på att den gode mannens rymliga möjligheter är ju väldigt begränsade kan man säga, eftersom det är ett uppdrag som man har som arvoderas med ungefär 10 000 per år och det bygger egentligen på att man ska ha en överblick och kunna ha en granskning och att andra parter fullföljer sin uppgift, vilket man ju direkt förstår att det är ganska komplicerat därför de olika systemen är ganska slutna. Psykiatrin är ett ganska slutet system, socialtjänsten är ett slutet system, alla vaktar sitt, så det krävs rätt mycket kreativitet och förtroende. Och jag tror att det behövs mycket mer gemensam utbildning på tvärs mellan olika parter så att man förstår rollerna. För faktiskt är det så att om alla skötte sina roller, då skulle det inte förekomma diskriminering. Och just om det, precis som Ian sa, om alla visste sina roller och hade koll. Och det är mycket det som är problemet som vi har mött med brukare, boendepersonaler och kontaktpersoner på olika sätt. Att det är svårt att veta, okej, jag vet att det här är mitt uppdrag, men är det här något som en anhörig ska göra eller är det den gode mannen? Och hur ska vi hitta rätt i den här djungeln?
En annan sak som jag tycker blir mer upprörande ju mer man tänker på det, som man måste nästan låta bli, det är hur obegripligt statliga myndigheter och somliga juridiska instanser ibland uttrycker sig, som att språket nästan är utformat för att inte gå att förstå. Och jag har hört hårresande anekdoter där en jurist bokstavligen inte kan förstå en annan jurists text. Och Ian berättade för mig på resan hit att enligt forskning kan ungefär 5% av svenskarna förstå sitt pensionsbesked till fullo. Och det är alltså 95%, varav många är högfungerande på olika sätt. Vi måste bli tydligare. Jag är imponerad att 5% förstår de här systemen. Så att det där med att få information, alltså vi bara säger att få information på ett lättbegripligt sätt, det behöver de flesta av oss i många sammanhang. Och mår man inte jättebra i själen, så underlättar inte det precis.